sålde tänker sig. Sen är det där att man tänker bara på en och samma jävla sak hela jävla tiden. Insidan av ditt låg. Just det, fittan. Hela vår existens snurrar runt fittan. Och det finns inget vackrare i världen än fitta. Alla tjejer borde vara stolta över sina fittor. Fittan är helt enkelt, ja, den är livet själv. Snippan, muffen, bruden, mulvan, muffan, smidan, mulvan, muttan. Ja, den här fisktacon har många namn. Och det finns lika många sorters fittor som det finns kvinnor på jorden. Buskiga, renrakade, glesa eller finniga, bulliga, platta, ljusa eller mörka, släta, trånga, stora,